Ja, Nu är vi på g igen och nu ska vi prata om något riktigt spännande. här. Hur man skapar fiktiva karaktärer. Ah, det är kanske ingenting man kan lära ut sådär och säga Ja, man ska ju ha då en och en halv liter vetemjöl, lite grahams på, 2 deciliter socker, glöm inte saltet och, och så vidare. Men det är inte så det funkar. Men jag tror ändå vi kan kika på en del knep man kan använda sig av för att underlätta arbetet med att skapa fiktiva karaktärer. Tidigare har jag ju nästan tjatat om det här med att i alla fall vad jag menar med karaktär är ju inte hur man ser ut, hur jag är klädd, och hur det blir om jag tar med kavajen. Blir det liksom annorlunda då? Min karaktär kanske inte förändras så mycket av det. Men å andra sidan kan man ju tänka sig... Ta en sån chick lit standard deluxe. Tjejen kommer in i en nedkabbad BMW, gasar in på parkeringen. Hon har benfärgad krusande dior och solbränd puffat hår och högklackat och går med rak rygg och bestämda steg in mot, ja vad det nu är för någonting. Och då kan man ju tänka sig att jo visst, de här attributen som finns med där, visst berättar det väl ändå lite om karaktären? Man får förmoda att hon är intresserad av kläder och att se bra ut och BMW måste hon ju ha fått tag på någonstans ifrån. Så visst, några yttre attribut, kan, visst påverkar det hur vi uppfattar en person och så. Men det är inte riktigt det jag tänkte prata om i den här videoföreläsningen. Jag tänkte att vi skulle närma oss problemet ja, bakifrån, omvänt på något vis, och utgå från skådespelarens arbete. För vad händer när en skådespelare får en roll? Jo, med det följer ju ett manuskript och också ett detektivarbete. För vad finns det för information till skådespelaren om karaktären? Jo, den informationen finns ju i texten. Så vad skådespelaren måste göra är ju att ställa sig frågan vad är det här för person som jag ska gestalta och vad finns det för information om rollfiguren, karaktären, i texten? Men vi ska trycka på pausknappen här. Gestalta, säger jag. När jag säger gestalta så menar jag att vi visar ju för läsaren ett skeende. Och sen blir det ju upp till läsaren att dra de egna slutsatserna av vad skeendet betyder. Och meningen är ju egentligen att man som läser då ska få ungefär samma sån här hjärnorgasm som man får av att höra en rolig historia. Man får själv dra sina slutsatser. Äh, vet ni förresten varför tre små grisar flyttade hemifrån? Jo, för att deras mamma var ett riktigt svin. <laughs> Aja. Okej, okay, men ni förstår, det är, alltså, det är ju egentligen, det är en berättelse på två meningar, det är inte mer än så. Och eh, lite glada blir vi då inne i huvudet när, vi, ja, när poängen kommer och vi, vi har ju en språklig relation till ordet svin betyder ju två olika saker, minst i alla fall i vårt språk. Så att det blir dubbelbetydelsen där det blir en liten trevlig hjärnorgasm, om en liten. Medan om vi säger så här, ja grisarna bodde hemma, morsan var ju en riktig jobbig typ. Hon, ja, de tyckte att hon var som ett riktigt svin och därför så tyckte de att det var lika bra att flytta hemifrån. Berättelsen får inte alls eh, samma stunds Och dessutom innehåller ju, vad ska vi säga, den här andra formen av berättande. Innehåller ju informationen redan om hur det ska uppfattas. Det vill säga känslan hamnar i texten istället för i, i läsarens huvud. Låt mig ta ett annat, vi kan kalla det för ett nonsens exempel. Hon vände sig bort från honom. Med handen i jackfickan sträckte hon ut långfingret. Ja, det är textet. Nu tar Vi samma berättelse, fast i en annan version. Då låter det så här. Då Hon tyckte så förbaskat illa om honom och ville be honom fara åt helvete men vågade inte. Ja, det jag menar då det är ju att I den här första texten så får vi ju själva dra slutsatsen om långfingret. där. Och när vi, då, vi kanske inte förstår det på en gång, men när vi väl inser det... så ja, Jag fattar nog varför hon har långfingret utsträckt där i jackfickan. Då är vi mer aktiva som läsare, även om det här var ett väldigt trivialt exempel. Men, och I den andra texten så, så menar jag då på att Känslan hamnar i texten och läsaren får inte vara aktiv. Och då, då blir inte vi lika glada som läsare. Och det här kan man säga, generellt fungerar det så här i skönlitterär prosa. Att det, är på det, här, det, det här kan vara en god ledstjärna att, att tänka på. det här sättet. Inte skriva ut vad personerna känner och så där, ha tolkningen i texten. Utan Lämna tolkningen till läsaren och nöjer med att beskriva skeendet. Det är jag... En ja, turbosammanfattning turbo av att gestalta. Men nu ska vi tillbaka till det här med skådespelaren och hennes arbete med att bygga en karaktär. De flesta skådespelare har hört talas om de fem v -na. och Det är frågor som skådespelaren kan ha till hjälp för att bygga den här den karaktären. Första frågan, var kommer jag ifrån? Andra frågan, vart är jag på väg? Och huvudfrågan för rollfiguren, för karaktären, vad vill jag? Och varför vill jag det? Och med vem? Vad vill jag det här? Det här är alltså frågor som skådespelaren ställer sig kontinuerligt under ett repetitionsarbete. vill jag påstå. Vad vill Romeo, till exempel? Tre små grisar. Var kommer grisen ifrån? Från mamma, hemifrån, från den trygga miljön. Vart är grisen på väg? Ut i stora vida världen. Vad vill grisen? Ja, Bygga sig ett stadigt hus. Ja, varför det? då? Jo, Så att han inte blir uppäten av vargen. Och med vem, vad vill han det? Ja, han vill ju det. Med byggnadsmaterialet då, i sin förlängning, med vargen, så vill han ju undslippa vargen. Okej, okay, det där var ju väldigt enkelt, men man kan ju tänka sig också då i en romanfigur eller så där, att det här förstås är ett arbete som kommer att bli djupare. Det kan ju bli en hel värld bakom den här människan. Vart kommer den ifrån? Vad, vad har den gjort innan? Vad har den för utbildning? Vad har den varit med om i barndomen? Ja, man kan ju bygga hur mycket som helst egentligen. Men det är ju inte egentligen heller saker som med nödvändighet måste läka ut i, i texten eller finnas med i skådespelet på scenen så. Utan det är en hjälp för att driva karaktären framåt och för att ge den kött och blod och göra den till en människa istället för till en figur som, som inte har något riktigt innehåll. Sen är det många författare som brukar vittna om att under skrivarbetet så har det varit som ett gudomligt ingripande. Det har varit som en kraft utifrån som har skött om själva skrivandet. Det har bara suttit och knattrat på tangentbordet och det har gått fantastiskt bra allting med världens flyt. Så det måste vara någon ande i rummet som driver det här framåt. En alternativ teori som jag har, i alla fall till det gudomliga ingripandet det är ju att författaren helt enkelt har gjort ett grundligt arbete med att bygga den fiktiva karaktären. Den, de här fem v grundligt besvarade, de frågorna. Och därför, så, när man sätter en sån karaktär i en situation så kommer karaktärens handlingar mer eller mindre automatiskt. Det finns inte någon annan väg, kanske, för den här karaktären, utan det som sker, sker, det måste ske. Ett annat exempel. Kolla här på, på mitt arbetsrum hur det ser ut. Ja, Vilken röra! Och då kunde man ju säga att karaktären Pelle, här då, han, han är slarvig. Men då, då ger vi ju karaktären med bara ett epitet, ett ord som vi sätter på det. Eller att en antagonist är elak. Men då vill jag påstå att det, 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 ja, det, det ger oss ju inte särskilt mycket. Jag kan ju istället förklara varför det ser ut så här i mitt arbetsrum. Och där satt jag min mamma, hon gick bort här för, för, för ett antal månader sedan. Och ja, det var ganska snyggt i det här arbetsrummet innan. Men det var ju en massa böcker som jag ville ta rätt på där. Och sen gick det ju åt en himla massa energi till att städa ur hennes hus och ta hand om alla grejer. Och allt sånt där. Så att, ja, och ledsen har jag varit. Så jag har helt enkelt inte orkat ta itu med det här. Ja, normalt sett ser det inte ut så här i mitt arbetsrum. Ja, lite slarvigt, då. Men inte, inte så här. så att, Då har vi gett svarat på frågan var, varför, varför är det är så stökigt i den här personens rum. och Då får vi mer kött och blod, en förklaring till varför det ser ut så. Men jäsike! Hallå? Telefonförsäljare. Ah! Aristoteles, då, den gamla grekiska filosofen som skrev eh, om diktkonsten. För ungefär 3 tusen år sedan. Han pratar väldigt mycket också om, om huvudpersonen, protagonisten. Om den ska duga, så måste också karaktärens moral... Där måste man... Ja, var någorlunda överens med, för annars uppstår inte identifikation. Och identifikation är ju superviktigt när det gäller protagonisten, huvudpersonen. För annars kan man ju tänka sig, äh, jag skiter i vad han gör, han kan väl gå och hänga sig, det bryr jag mig inte om, för han var ju en jäkla idiot det där. Så att vi måste som vara överens med, med moralen och ja, handlingarna. Hur inspireras då när man ska bygga upp fiktiva karaktärer? Jag tycker Det finns några punkter som man kan ha med sig i bakfickan eller innerfickan eller sådär, när man är ute i stora vida världen. Och punkt nummer ett är att träna sig och att observera andra människor. Hur för de sig? Vad gör de? Vad håller de på med? Och Tjuvlyssna gärna på konversationer, på bussen, till och så vidare. Och så inte fördöma kanske fördöma så mycket utan mer förundras och fantiserar om hur människor har det. Hur ser det ut hemma hos dem. Och så frågar sig också vilken moralisk logik som ligger bakom en människas handlande. Ja, och så Sist men inte minst då att man är observant på sig själv också, sina tankar och sina bevekelsegrunder. Och varför. Gör jag som jag gör? För av sig själv har man ju mest information. kan Man ju säga. Man har ju kontakt med sina egna tankar. Resonera med sig själv. Vad är det som pågår? Ja, just det. Lycka till nu med byggandet av fiktiva karaktärer. Ja, just det, jag glömde en grej. Eh, tre små grisar, vet ni vad de måste göra när de går på Systembolaget? Och de måste visa fläsklägg. <laughs> Kör hårt nu, så, så hörs vi mer sen. Hej då.